Varmt välkommen till Skaraborgspodden Erik! Tack så mycket, tack! Du, vi har ju dividerat mycket om din Skaraborgskoppling här. Vill du berätta, vad har du för relation egentligen till Skaraborg? Absolut, Det är inte sådär på ett sätt lätt att lista sig till eller så. Men det var att jag var ju i Lidköping för ett tag sedan och hälsade på. Och då så sa jag det att jag faktiskt födde Lidköping, vilket de som var där tyckte var väldigt bra. Men förklaringen är att jag är född i Lidköping för min moster, min mammas tvillingsyster, jobbade där på BB eller sjukhuset. Och då ville mamma förlösa mig där. Och jag har för mig att hon hade någon form av eller någonting, Hon hade nog gjort det ändå i och för sig. Och moster och hennes man bodde där under en period, något år tror jag, typ eller någonting sånt där. Mm. Jag vet inte exakt. Men... Så att jag är född i Lidköping. Men... Man, alla säger Göteborg, man tror ju det. Eller? Ja, men precis. Jag har ju inte bott det låter ju så. Nej, jag är född ja. där, men jag har inte bott där. Nej, jag förstår. Eh, och om vi tittar på idag, då, hur, vad har du för koppling till Skaraborg idag? Idag eh, har vi lite byggrörelse där och mm. fastigheter. Mm. Eh, något som heter Fränbo köpte vi och så köpte vi två byggbolag också. För mm. den verksamheten finns. Hur kommer det sig att du hamnade i fastighetsbranschen till att börja med? Ja, du... Det är en bra fråga. Jag var till att börja med intresserad av affärer totalt, eller företag egentligen. inte affärer, kanske företag på, i största allmänhet. Eh, inte branschberoende eh, egentligen utan alla branscher. Så jag var intresserad av det som barn och funderade mycket på hur man startade eller vem hade vad och varför och så. Eh, och Sen blev jag lite intresserad av hus i sig. Jag tyckte det var liksom intressant att se på gamla vackra hus och fundera också på du vet, varför, vem har byggt dem, vem äger, vem hyr, hur ser det ut och så. Så det blev ett mer specialintresse. Det var lite senare. Så när jag började bli intresserad av detta när jag kanske var 10-12 år så kanske blev mer specialintresserad när jag var, ja, vad kan det varit då, 18 säger vi. Jag kommer inte ihåg exakt, det så länge sedan. Men då blev jag liksom lite extra intresserad av det. Men jag är fortfarande intresserad generellt av företagande och eh, affärer och relationer och sen kan man lite specialintresse för fastighet, bygg och finans. Så på den vägen var det. Men då när jag var barn eller ungdom kunde jag inte köpa fastigheter. Det var svårt av olika skäl. Man var för ung. Vilket kan vara ett hinder. Om du är så ung så blir det ju ändå ett hinder i sig. Mm. Och sen hade jag inte tillräckligt med pengar och det var väldigt höga priser i slutet på 80-talet. Så det också var inte så lätt av den anledningen att det var inte lätt att få det gå ihop. Mm. Så Då gick det inte. Så jag undersökte förutsättningarna, men det var liksom inte genomförbart för mig. Just det. Men jag var ju intresserad av det. och Sen så blev det i början på 90-talet som det liksom gick och Ja. Då gick det att köra det. För då var jag ändå lite äldre. och Då var det ju omvänt alldeles för billigt. Mm. Men Om vi backa lite. där, Det känns ju inte som att det är många tioåringar som går och funderar över Företagande. Och, har du någon aning om var det kommer ifrån? Nej, jag vet inte riktigt. Det. Jag tror att man har ju sina intressen. Man, man föds ju på något visst sätt och du har ditt, liksom, det som intresserar dig, alla har olika. och Ibland kommer man på det tidigt, en del kommer aldrig på det utan gör något men kanske inte riktigt ändå brinner för det. Så För mig blev det intressant av någon anledning med bolag och företag mm. och investering. Det är samma sak, enligt mig. Liksom om du äger hela bolaget eller äger procent eller det är egentligen samma tankesätt. Då. Ja. Så det kom väldigt, väldigt tidigt. Men pappa var läkare så han höll inte på med affärer mamma var professor i fysik, mm. så också en helt annan bakgrund. Så, men vad jag hört är att jag påminner om mammas morfar, tror jag det blir. Okej, okay. ja. <laughs> som var företagare? Ja, ja. precis. Så han var ju någonstans från uppe i, han var från era trakter där uppe eh, och sen flyttade de ner hit. Mm. Så han kom där uppifrån. Och då kom han med en kappsäck och liksom du vet, började från noll. Det, vart hittade du Informationen och när du inte hade någon. Men då du. man runt. Du. Det, ja. mm, så första gången jag var inne på SE-banken, det hette ju då på den tiden Garnisonen. Här, de hade ett företag som ägdes av banken men som mm. höll på med förvaltning och mäkleri. Typ kan man säga då. Så det var första gången jag var inne och frågade dem. Vad, vad kan man köpa och vad kostar det och hur kan man låna? Mm. Och, så jag hade ju tusen frågor. och Då kunde jag efter det konstatera att det här är så lätt att genomföra. Detta var slutet på 80-talet. Och så kom 90-talet. på den vägen var det att liksom ja. söka information liksom, ja, där man kunde hitta den. Eller sprang på någon som kunde något. Eller mm. fråga äldre personer, vet ni? Och Just det. Så det har inte varit organiserat. Det har varit mer att jag har sökt det själv på mm. olika ställen där jag trott kunna hitta det. Och varit nyfiken. Så, ja, nyfiken. Ja. Jag är precis väldigt. Så jag har inte, liksom inte utbildad till det. Nej, jag förstår. Och då... I början på 90-talet så blev det en fastighet i Ängelholm av alla ställen. Mm. Och hur kommer det sig? Ägaren ja, var ett Göteborgsbolag. Så ah, okay. att det var inte så konstigt. Så att de, det var en Göteborgsk ägare och de hade hus i hela Sverige i och för sig. Eh, och så skulle de sälja lite fastigheter och detta var en av dem och så tittade jag på den. Så det kunde blivit något annat eller ingenting. Det var lite slumpen att det blev absolut. Den. Ja. ja Absolut. Och vad var det för fastighet? Var det en Blandat kontor, butiker, bo mest bostäder så lite butiker, kontor. En ganska stor fastighet då? Ja, ganska stor. Ah. Mm. Och som du sa, du hade inga pengar till, den, till det och du fick låna. Ja, till den. ja. ja och sen fortsatte jag men det även 93, 94, 95, 96. i princip lånefinansierat. Men de pengarna jag tjänade mm. återinvesterade jag ja. på det sättet. Så jag tog aldrig ut några pengar. Men, okay. men, hur, men hur, resultaten hur? kunde jag återinvestera. Ja. Så det blev någon slags e kapital ändå som byggdes in pö om pö i systemet. Och sen var ju det att om det kom från väldigt höga prisnivåer och så fanns det finansiering så sjönk priserna så fanns ju ändå finansieringen. Mm. Och i vissa lägen kunde ju banken kanske tycka att okej, okay, om det här blir konkurs, likvidation, någonting sånt, ja, då är det ingen som riktigt är intresserad, det går massa kostnader bort i onödan. Mm. Då kanske det är bättre på att satsa på någon som liksom jobbar dygnet runt gratis och ändå på liv och död måste få till detta. Mm. Så det var ganska rationella beslut. Men, men det var ju det som liksom spelade mig i händerna lite grann. Att man kom från en sån hög nivå och det var så mycket billigare. Och, ja. Så det var svårare kanske om det inte fanns några krediter och det bara var billigt. och Då kanske bankerna inte där och då hade det gått upp i finansiering lika mycket. Det vet man inte. Det får vi inte svara på nu ändå i och för sig. Nej, För hur det, det än svärja. är, även om lånen finns måste man få ta över dem. Så inte ja. automatiskt, det måste alltid godkännas. Mm. Och i många fall var det ändå ny finansiering som behövdes också. Så mm. det var en blandning. Men det är klart att det var väldigt, väldigt, väldigt billigt. så var Det Det blev starten, men hur var, hur var det uppbyggt kring den där fastigheten? Fanns det en fungerande verksamhet, fastighetsskötare? Ett hus kan du nästan sköta man fick själv. Fick åka dit själv och, och ställa trapphuset? Eller hur? Nej, inte där jag gjorde jag inte det. Men, från början, ja det var någon som skötte det åt den gamla ägaren. Jag kommer inte ihåg vem det var. Jag tror att det var en lokal firma. Mm. Som jag glömt namnet på. Men sen lite senare i alla fall så var det en i huset som kontaktade mig och tyckte att han kunde sköta det, han bodde ju ändå där. Mm. Så då hälsade jag på honom. Och sen skötte han det och då hade jag ju, jag menar han var ju där hela tiden ja. och ja, gjorde allt. Bra lösning. Ja, Så vi blev väldigt goda vänner, det blev nästan mm. som familjesituation mm. egentligen. Så att, så då hade jag honom där nere och sen så köpte jag mer hus och då kunde jag be honom gå och kolla. Så att nu är detta till salu, kan du gå och se hur verkar det vara? Och ibland ringde jag Hyresgästföreningen och frågade vad de tyckte om fastigheten. Mm. Mm. För du vet om det var stora problem så kan de känna till det. Ja, just det. Ja, så att jag hade Precis. väldigt bra samtal med dem. Så kunde jag fråga ja, det här huset, är det problem där, eller är det bra eller dåligt eller vad tycker ni? så var faktiskt de väldigt hjälpsamma. Mm. Så på den vägen var det. Så det blev liksom personligt och professionellt. Då. Så, så han var med mig många, många, många år. Kan man se honom som din första anställda då? Ja, ja. Jo, han var nog första anställda, det tror jag han var. Ja. Jo, det måste han ha varit. Hur var det i början? Där? Det måste han ha varit. Och sen så bodde han i det huset. Och sen så sa han efter ett tag att ja, men, så länge jag bor kvar får du inte sälja fastigheten. Mm -hmm. Okej, okay, det tar vi hand på det. Så Du har mitt löfte. Då. Om du bor här så säljer jag inte huset. Oavsett vad någon betalar. Liksom. Mm. Sen flyttade han så småningom. Hans fru dog tyvärr. Och så flyttade han och så där. Sen har jag ändå haft kvar huset. Men mm. Så var det. Så Hans fru var också väldigt nära vän. Blev ju det. Hur byggde du upp din organisation sen? Allt eftersom du växte och din organisation växte. Ja, men då körde Hur? han i Skåne, Kjell hette han. Eh, han har tyvärr gått bort också. Och sen så köpte jag lite här uppe och så något i Malmö. Och så, så jag körde väl själv här, lite hjälp praktiskt mm. av någon. Eh, ja, på den vägen var det. Och sen sista december eh, 94 anställde jag en på kontoret för första gången. Mm. Som rent praktiskt vi hjälpte med alla hyresavtal och Just det. bokföring, utsyn, ja allt. Är man två personer kan man inte riktigt, ja då får man göra allt. Ja. Ja. Eh, så han var kvar fram till pensionering. Det var ett tag sedan i och för sig men han var med mig länge också. Mm. Rolf, de kom uppifrån Skaratrakten typ. Eller törrborda egentligen Man ska det. vara mer exakt. Alla ja. vägar bär till Rom på något sätt. Ja, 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 exakt, ja, exakt. Det finns många drivna skaraborgare. Eh, så alltså då var han på borgare. kontoret 94. Sen tror jag kontorsanställd nummer två blev nog först 99 eller någonting sånt där. Hon är anställd fortfarande. Ja. Ja. Det är fina betyg också då, att de ja. var med dig så länge. Ja, ja, ja. Hur kände du själv där när du, men, du blev ju vd för ett bolag som växte lite mer för varje år som gick? Och hur var den resan för dig personligen? Ja, man är inte vd på det sättet, vet du Nej. bara medarbetare, medansvarig. Ja. Om man är någon som jobbar, det är ju inte riktigt på det viset som någon fin vd. Men sen drog det ju man iväg. Man kämpade på bara. Ja, precis. Ja. Jo, sen så blev det pö om pö, mm. mer och mer och mer. Ja. Berätta om den resan för dig. Hur kändes det att uh, ha det ansvaret över det är dubbelbottnat. För å ena sidan så vill man gärna ha koll på allt. Du vet att personligen har koll på allt. Så det är ganska läskigt att låta någon annan betala räkningar. Det tyckte jag, "Oj, det är liksom, det är inte givet. att någon annan kan, du vet, gå in på bankkontot och säga så. Det är någonting när man släpper ifrån sig. Och sen får man göra det mer och mer på alla möjliga sätt och vis. på ett sätt så gillar man bättre att kunna ha kontroll. Men sen har jag alltid känt att du kan liksom inte bromsa i utvecklingen. Nej. Nej, Så det är oundvikligt att det blir så. Det är ju inte självklart för alla grundledda ägarledda bolag. Nej. Det kan ju vara väldigt svårt att släppa. Ja, men det är svårt. Mm. Mm. Men det blir oundvikligt Det är svårt, insats. men om du tänker att alternativet är att inte göra någonting då. Mm. Du måste nästan välja på det. Mm. Du kan ju inte ha alternativet att ha ett gigantiskt bolag och göra alla detaljer Det finns ju ingen chans. Så att du får ju egentligen välja då. Okej, okay, men då stoppar vi. <coughs> Eller får utvecklingen fortsätta. Och då mm. valde jag ändå att ja, men alternativet är inte in intressant. Nej. Så det är, men det är ändå lite grubberi. Jag tror många kan känna igen sig i det. Definitivt, det är jag Det är en, en fråga när, ja, hur blir det? Och hur mycket detaljer ska man ha koll på om man nu vill det. Och mm. Mm, så man sig, eller Jag har lärt mig att, eller jag är lite så här att om jag litar på dig då gör jag det egentligen i princip ja. oreserverat. Tills jag inte gör det. Så jag är inte så mycket för att lita på dig men sen ändå hela tiden ska outsmart ju hela tiden. Mm. Det passar mig inte riktigt. Så jag behöver i stort sett ha ganska självgående personer. Mm. Men alla ska hitta sitt sätt. Mm. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Så lyssna inte på någon annan, eller du kan lyssna på andra, men du måste tänka efter vad passar dig. Mm. För att alla är olika, olika intresse, olika, man har är ärvt för olika förmågor och så där. Så jag tror det är väldigt viktigt att försöka fundera på vad, vad kan jag och varför, vad gillar jag och varför, och vad har jag någon slags fördel mot snittet. Mm. Uh, mm. Det är min enkla filosofi. Ja, det låter vettigt. Ja, för mig, men det kan vara helt fel för någon annan. Så jag tycker inte man ska uppmana någon annan att göra likadant. Så jag brukar säga att jag kan berätta hur jag gör. Men jag påstår inte att du ska göra något av detta. För Nej, det kanske men, inte passar absolut. dig. Eller vem du nu är man pratar med då. Det är en väldigt viktig skillnad. Att säga att man inte har rätt och fel. i gillar Utan för mig passar det här. Mm. Lyssna på det. Du kanske hittar något kon som är bra. Ja, men kopiera det inte. För vi har helt olika förutsättningar. Så, så om du kopierar kommer det vara fel. Men så är det. Jag tänker att det kan vara svårt för kollegor och medarbetare att jobba. Med någon som inte vågar släppa ifrån sig ansvaret? Eller ja, det eller, går ju nästan helt. inte. Eller det blir svårt. Mm, mm. Precis. Mm. Mm. Det blir svårt. Men då får man hitta personer som gillar att ha det. Du vet. Så man får liksom lära känna det. Funkar mm. vi ihop och varför? Mm. Och ibland kan det vara lite så där emellan Så jag hade någon en gång, väldigt duktig person, som sa att Erik, jag gillar inte att bestämma själv. Så han kunde göra allt men ville egentligen ta beslut ihop, vilket är helt fint och då är det väldigt bra om man säger det, jag vill inte ta beslut själv. Nej, ja, precis. Nej, helt okej. Okay. Att man alla är raka Nej, ena. men vi, vi säger du gör på. allting om vi ja. jobbar ihop. Men om det är liksom vissa beslut kan du säga, Erik, jag vill inte bestämma själv. Mm. Så när vi väl är där kan vi väl bara bestämma ja eller nej. Ja, precis. Det tycker jag är ju absolut fine. Mm. Tycker du att det är, eller jag tycker att det är väldigt spännande med företagskultur och hur man aktivt kan bygga den. Mm. Har du haft det tänket med dig när, allt eftersom ni har vuxit? Jag tror indirekt, mm. men jag, tycker det är lite jag håller med att det är viktigt. Mm. Men det är lite svårt att du vet, veta hur, mm. hur gör man det, hur uppstår det och hur ska du vidmakthålla det. Det är väldigt svårt faktiskt. Mm. Så vi jobbar ju på det. Nu eller ja, olika mycket men man kan inte släppa det. Nej. Men sen är det också ofta svårt att definiera. Det är svårt också om ett bolag Väldigt som är så utspritt. Ja, och så behöver man med. också anpassa sig lite. Ja. Så du kan ha någon slags gemensamma värderingar och så eller Det borde man kanske ha. Men sen är det helt olika om du är i Sverige eller Danmark eller Finland. Alltså det är mm. kulturellt så olika. Mm. Så att man kan inte säga att vi, tar, vi gör på ett visst sätt här och så ska vi göra samma i Danmark. Det blir ju garanterat inte lyckat. Men man kan ha samma grundfilosofi kanske, samma hjärta. Va? Men sen behövs det vara lokal anpassning tror jag. Mm. Är det där någonting som du har fått lära er den hårda vägen genom att göra fel när ni jag har gått in Jag tänkte så hela tiden eller? faktiskt. Det gick in med det? Ja. ja. Nej, men jag tänkte att jag åker till Danmark och får jag lära mig hur de gör. Ja, det är ju inte att jag tror att de ska göra det som i Sverige. Det är ju noll chans att det är Nej. så. Ja. Så jag försökte lyssna in. Mm. Vad funkar här och varför? Mm. Liksom. Uh, så jag tyckte det var jätteroligt. Och Finland är samma, stor skillnad mot Sverige. Jag har också försökt lära mig. Ja, men hur fungerar det där och varför? Hur blir jag till nytta? Hur anpassar jag mig till dem? Mm. Uh, så att, uh, det tycker jag är väldigt intressant. Då ser man vissa styrkor och svagheter hos alla olika mm. sätt, kulturer länder. Kan lära sig av varandra? Lära sig, oh, ja, om jag ska vara till nytta för dem eller om det ska funka bra så måste jag veta vad fungerar där. Och se hur, hur gör gör detta bäst. Mm. Det är ju absolut inte det, tänka att nu gör vi på ett visst sätt i Göteborg så ska alla göra samma. Det, det blir, kan inte bli lika bra enligt mig. Det är stor skillnad ja. även i Sverige lokalt. En liten ort mot en större ort. Mm. Det skiljer ganska mycket. Ja, såklart. Och är man en egen liten arbetsplats så är det klart att det skapas rutiner skiljer och åt. kulturer där. Mm. Precis. precis. Mm. Du, om vi fortsätter lite där på tidslinjen. Runt 2005 så var det dags att börsnotera och då skapades Balder, har jag förstått det mm. rätt? då? stämmer, ja. precis. Var det självklart att du skulle börsnotera? Nej. Nej, nej, det kunde lika gärna inte ha hänt. Nej. Ja. Men du vet, jag blev intresserad av företag och kapitalmarknaden ja. när jag var barn. Så hade jag alltid följt det ja. och tyckte det var intressant. Och då kan man ju fundera på ja, men hur gör man ett börsbolag? Är det svårt? Är det lätt? Är det för och nackdelar? Så alltså, jag tyckte det var intressant. Mm. Så hade jag någon sån tanke. Och vi var nära att göra en notering, kan det ha varit ett? År innan, kanske två, någonting sånt där. Då skulle jag och några andra lägga ihop fastigheter och så notera ett bolag med inriktning på bostäder faktiskt. Mm. Men sen av olika skäl så var det någon som sålde lite och, ja, så det blev inte så mycket kvar. Så då var det inte det förutsättningarna att notera det fanns liksom inte längre. Men då hade jag varit i Stockholm och träffat lite olika banker och rådgivare och sådär, corporate finance firmer. Och då sa jag att ja, men om ni har någon annan intressant i det så kan vi ju höras. Mm. Det tycker jag alltid man ska kläcka ut sig när man träffar någon att ha något intressant hör av dig. Och då i december 04 så ringde Catella ehm, och sa att ja, men nu har vi ett bolag som kanske är intressant om du har någon idé Erik för de vill egentligen lämna börsen, de har underskott, det finns aktieägare men det är så lite verksamhet kvar så att för dem att vara kvar på börsen är liksom ingen större idé längre. Och då sa jag att jag ska se vad jag kan rafsa ihop. Och då faxade jag en eller två sidor till Catella, bara väldigt high level. Yta, hyra, värde typ. Mm. Ja, så på den vägen var det. Och då sa de, ja, men, jag tror jag hade möte med dem kanske i januari. Och om de sa det då eller på telefon, det kommer jag inte ihåg. Men de sa att ja, vi kanske ska träffa Fredrik Svensson. Som nu är fortfarande är med i Balder. Och min, mm. kan man säga co-founder på ett sätt. Och så träffade jag honom. för Vi, vi kände det att vi behöver ha med Stockholm. för mm. Det är ändå där marknaden, allt händer där. Liksom, det är så mycket större. Och han hade lite hus i Stockholmsregionen. Så då träffade jag honom och så, nej, så var han med. Så han mm. sa att ja, men jag är med. Jag hade aldrig sett honom innan. Han, det tog en kvart eller inte vet <laughs> jag, en halvtimme. Så var det. Och då hade vi liksom start, lite en startplattan. Och sen köpte vi till hus från en fond kontant i Stockholm också. Så det var så vi fick det här start, liksom, startpaketet Samman, på ja. två miljarder varav jag la in 917 miljoner i hus och de andra 1,1 kom från Mary Lynch och Fredrik ja. Och så gjorde jag en emission till lite vänner och bekanta. Mm. Så det var det. Men hade Katella inte ringt i december? Eller med, med, ja, jag tror de måste nog ha ringt. Jag undrar om jag ens hade mejl då? Jag hade nog inte det. Nej, de måste ha ringt. Ja, då hade det kanske aldrig blivit. Det är ju spännande. Vill du kort bara berätta skillnaden på att ha ett börsnoterat och ett onoterat bolag? För det är ju i många fall mer komplext såklart med ett börsnoterat. Bara så att kan... Ja, jag kan tycka också skillnadens... Ja, min känsla är att skillnaden har, verkar bli större än vad den var innan. För det finns vissa regelverk som kommer från EU som egentligen är mot publika bolag. Mm. Så då blir det ju mer krångel egentligen om man ska vara ärlig. Som jag inte tror skapar något värde för någon annan utan det är bara administration och byråkrati. Eh, vilket egentligen är synd, de resurserna borde man ju ha lagt på något bättre. Mm. Eh, men nu är vi med i EU, vi kan inte stoppa det. Men, men det är en spaning att publika bolag får lägga så mycket pengar som är helt bortkastat. Eh, ingen nytta för någon. Eh, och så var det inte innan riktigt. Men sen i övrigt, jag skulle säga att jag, om jag ägde baller helt privat, jag skulle inte till vardags uppföra mig på något annat sätt eller göra någonting annat. Det skulle jag inte göra. Faktiskt. Så det är egentligen samma sak. Men det tror jag kan vara lite från bolag till bolag också. Och lite hur det är bilden. Och vem är vd och så där. För mm. att det är klart, har du väldigt spritt ägande, ja, då blir det ju på ett sätt om det inte riktigt finns en ägare. Eller ägarna kanske ändras hela tiden. Det ja, kan precis. vara fonder. Ja, det blir ju en sak. Och då för den ägarkonstellationen, tillsätta en styrelse som också då troligtvis kan bli lite rörlig beroende på om ägarna åker in, går in och ut. Och sen Styrelsens jobb är ju att tillsätta och avsätta vd. Mm. Så då blir det ju på ett annat sätt. Då blir det ju större skillnad. Så att säga. Men om du tänker privatbolag eller Balder. Jag tror det är väldigt snarlikt hur man driver och sköter faktiskt. Väldigt, väldigt snarlikt. Mm. Och så tänker jag på långsiktiga ägare. Det gör ofta privata företag också. Och då är det inte så intressant att göra olika åtgärder för att aktiekursen tillfälligt ska gå upp. Ja, alltså, för Det är ju lätt att lockas av det. kanske. Men om du ändå har en e lång långtidshorisont så spelar det ingen roll om den går upp detta kvartalet. För att Det har du ingen nytta av sen ändå. allt. Över tiden blir det ju liksom ut sig. Men ja, <hör> har vi ett ägarlöst bolag och vdn kanske har någon form av bonus på att kursen rör sig. Ja, då kanske det blir liksom intressant att Försöka få till att kursen rör sig. Mm, Då säkert. kan det ju bli större skillnad mot ett privat mm. För Det har ju varit din inställning från start, om jag har förstått det rätt. Att du vill ha långsiktiga ägare. Ja, jag är långsiktig. Och, ja. Sen om du vill vara det så är det roligt. Och Vill du inte vara det så är det ingen synpunkt. Alla är välkomna. Ja men, Precis, men ja. du har inte utdelningar på samma sätt som andra kanske. Nej, Utan du återinvesterar. Mm. Skiljer det sig från andra fastighetsbolag? Mm. har gjort. Mm. Nu är det en del som har ställt in i utdelning för man är lite osäker på just hur det händer med värde och sådär. Just nu i den, just nu, den ekonomiska. Det, så det tror jag är en tillfällighet att man är lite osäker på vad slutar räntan och hur blir inflationen och ja, allt det här. <hör> Men när jag noterade Balder då var det fastighetsaktier det som då experter eller andra tyckte det var att de skulle ha just hög utdelning. Så det är samma, det är därför investerare köper fastighetsaktier för utdelningen var hög. Det var den på den tiden. Mm. Så det var ju ändå lite så att jag gick helt 100 mot det som då skulle föreställa vara rätt. Mm. Men jag tänkte alltid att du har en så Du ska ha den länge. Det är alltid min utgångspunkt att du ska ha den länge. Sen behöver du inte ha det, men jag tänker alltid så. Mm. Och Då funderar jag på vad blir bäst avkastning för dig? För att Om du äger en aktie, du har ju bara ett skäl att äga den. Det är att få avkastning. Det finns ingen anledning överhuvudtaget. Jag kan ha det för att det är min baby och roligt. Men alla andra vill bara ha avkastning över tid. Mm. Då får man fundera på men vad blir bäst avkastning för dig som ska behålla din aktie under lång tid. Och då tänkte jag att ja, det kommer vara bättre att så länge vi kan investera hitta bra investeringar. Så det är en väldigt simpel idé. Mm. Men om det skulle komma ett läge att vi tycker att nej, men vi behöver inte mer pengar eller stärka bolaget och vi hittar ingenting bra att investera i. Då kommer jag absolut dela ut pengar eller köpa tillbaka aktier. Ja, precis. Beroende på kursen låg borde man köpa tillbaka aktier och inte dela ut. I den hög så ska man inte köpa tillbaka aktier utan dela ut. Nej, precis. Så det är... Så egentligen bara ren kapitalallokering. Ja. Vad är bra för eh, den som har en aktie och ska ha den länge? Det är bara så jag tänker. Just det. Så jag inte för eller mot utdelning egentligen alls. Det är mer i linje med strategin. Ja, no, strategi, så bara att alla, an, alla, ja, alla ägare vill bara ha avkastning. Det finns inget annat skäl för dem att ha en aktie. Nej. Och då måste jag bara klura ut, men hur får de det över tid? Ja. Är, för annars är det ingen en vd heller, om inte det är det han eller hon fokuserar på. Ja, Nej. <laughs> men om vi då tittar på det ekonomiska läget som är nu. Mm. Utifrån det du säger, vad har ni för strategi just nu? Har ni behövt ändra den på något sätt? Eller vad gör ni? Nej, den är egentligen alltid samma grund och bottnat. Vi har begränsat kapital. Mm. Det är ju automatiskt liksom begränsat. Hur allokerar vi det så att det blir bra för dig om du har en aktie över lång tid? Det är aldrig egentligen krångligare än så. Och Sen får man ha olika mycket marginaler från vad som händer. Och nu Om man tycker att det är lite sådär, ja, vart tar räntan vägen? Vart har inför, mm. Vad händer med allt? Ja, då kanske det bästa jag kan göra att för tillfället avvakta lite. Mm. Så Just nu är vi lite såhär, jag tror jag inte vi kommer göra några stora transaktioner vare sig köp eller sälj, men gissa just nu. Utan jag tror mer vi kommer avvakta lite och se vart det tar vägen. Och vi tjänar löpande ganska mycket pengar så vi kan automatiskt liksom här stärka balansräkningen. Mm. Och i något läge kanske man tycker att nej men nu är förutsättningarna bättre. Då investerar vi. Vi kan investera mer sen. Vi behöver inte göra det just nu. Mm. Eh, Vad är din spaning? Så när, då? I närtid är det väl mer att man kan vänta och se lite i vårat fall. Då. Mm. Eh, jag, ska säga att jag tror inte vi behöver sälja något. Och köpa behöver man ju aldrig per definition göra. Men just nu tror jag att det kan vara bra att bara se tiden an lite. Mm. Så att man ska inte bli för negativ heller. Nej. Men vad, vad är din spaning på? Vad tror din spaning du på är, är att här? allt blir bättre och bättre hela tiden ja. över tid. så Det, det vet ju borde du och jag. Ja. Ja, så långsiktigt så är det, behöver man inte ens fundera. Allt kommer bli bättre och bättre oavsett nästan. Och det är bara från de här kortsiktiga svängningarna. Du måste mm. ju ha lite marginaler så att du klarar dem. För de kan mm. vara större än vad de borde vara ibland. Mm. För du kan titta på det rent rationellt och se att ja, detta och detta borde hända. Men sen så påverkas alla av känslor. Och grupp, flockbeteende det är ju också nedärvt. Och det kan då förstärka de här svängningarna ganska mycket. Och då behöver man ju om du har ett företag ha lite marginal så att du inte måste plötsligt göra något i panik. Så att, men långsiktigt det finns det ingen anledning att inte vara positiv. Som jag ser det. Allt ser ju väldigt bra ut. Mm. Faktiskt. Hela världen blir i genomsnitt bättre. Och Norden kommer väl fortsätta vara bra, tror jag. Över tid. Det får vi ju hoppas, om inte annat. Nej, men Allt annat är orimligt att tro. Ja, Faktiskt. Ja. Men vi har ofta en för negativ perception. Därför att media... Det är bättre att ha dåliga artiklar, för att det läser man mer. Alltså mm. Du klickar på skandal, kris, katastrof. Ja. Det, vill, det, det Hjärnan säger ka ni måste du läsa, det är intressant. Så därför är det ju ingen idé att ha helt objektiv media. För att du kommer konkurreras ut av den som inte är det. Mm. Så att man behöver vara medveten om att du får inte kanske en helt korrekt bild. Så därför är det ofta bättre än den bilden man har. Och jag tycker det också har förstärkts i min känsla på senare... Jag vet inte, senare 10-20 år, alltså det känns som att det blir starkare. Vilket kan hänga ihop med att media har haft det lite tufft. Mm. Det är ju mer konkurrens, det är svårare mm. att få lönsamhet i det. Och då kan du välja på att ja, antingen gå i konkurs då. Om du ska vara helt objektiv, det är ju inget bra koncept. Nej, men Då får vi gå på det här klick. precis, ja Men då blir det liksom en devalvering av kvaliteten skulle jag säga. Faktiskt. För det är enda alternativet, så det är ingen kritik. Jag har gjort likadant antagligen. Så därför så gäller det att liksom zooma ut lite från det. Men det är inte så lätt. Nej, för är det är liksom Vi påverkas, känslorna är så starka för oss och mm. drivkraften att undgå fara är så stark. Så det är därför vi har överlevt. Mm. Så undgå saker är otroligt stark power. Men uppnå är inte lika starkt. Mm. Så det gäller liksom att överleva. Så de starka drivkraften är egentligen överlev och sen ska du föröka dig så att generna tar sig vidare. Det är ju det som är inprogrammerat i oss. Ja. Så överlev då, undvik faror. Du överlever inte bättre för att du har jättemycket saker egentligen. Du kanske har lättare att öka dig om du har massa saker. Men, ja. mm. Så det kommer i den ordningen och det är så starkt. Mm. Och det spelar ingen roll att det har gått. vi har bott i hus i några hundra år eller tusen år. Det händer ju ingenting med hjärnan. Nej, nej, men den är precis. ju liksom en miljon år bak i tiden. Det kan vi kan vara är kvar på rutan bakom. noll. Ja, ja. Vi är på rutan noll, kommer vara alltid. Mm. Ja, men helt rätt. Men om jag får backa lite för vi har ju också <coughs> nyss kommit ur en annan kris med pandemin. Mm. Och båda de här lägena som vi är, har varit i har ju ah. hittat nära ihop med fastighetsmarknaden på olika sätt. såklart. Ja. Hur var pandemiåren för, för dig och för för, ja, för bolaget hände inte så mycket, Nej. undantaget. Vi har ganska mycket hotell. Ja. Och de drabbades ju väldigt hårt, ja, för folkresor inte. Och i vissa fall har vi då omsättningshyror. Det vill säga att hyran är en del av omsättningen. Mm. Så en del har vi bara fast hyra, en del är en blandning och en del mm. är omsättningshyra. Och det är klart att ja, är det inga hotellgäster så blir det ju ingen hyra. Så mm. är ju, det var ju intäkter som vi helt enkelt inte fick. Mm. Så det slog nog i runda tal uppåt en hundra miljoner sånt där. Så det var väl den direkta effekten av pandemin. Skulle jag säga. I övrigt, kontor funkar jättebra, bostäder jättebra. Butiker var kanske något problem någonstans, men inte så farligt. Nej. Vi gav lite hyresrabatt och man fick lite stöd. Och, så de flesta ändå någonstans kämpade sig igenom det. Mm. Och sen blev det ju en väldigt eh, stimulans penningpolitiskt. Räntor och sånt trycktes ju ner för mycket med Fasta mm. Så pandemin var inte heller egentligen så farlig om man blickar tillbaks. Mm. Men återigen, då kommer ju instinkten. Fara, alla får panik mm. och så, ja... Så när man pratade med investerare så var ju alla helt skräckslagna. Ingen skulle någonsin göra någonting mer ungefär. Alla ville sitta stilla i båten. Ja, och, men, och, nej, men ingen, det var, det. inga kontor behövs, ingenting nej, behövs, nej, ingen precis. ska köpa något någonsin, ingen ska åka någonstans. Det, ja. det blir liksom överdrivet åt det hållet. Och ja, försökte ja, men man precis. förklara att ja, men det är inte riktigt det vi ser, liksom. men det kände man att nah, det gick inte riktigt in. Så det på... var förvånansvärt smärtfritt på det sättet. Sen stör det ju allt det här med leveranser och så som vi fortfarande kanske drabbas av med inflation. Nej. Att det, hela systemet var ju mycket mer ömtåligt än man kanske trodde. Du var ju jättekort inne på kontorsfrågan här som ju är en het diskussion. Ja. Och en spännande sådan. Vad, vad är din spaning där? nu när... Det är antingen två läger känns det som. Det är två antingen, läger ja. Jag har, jag, jag har vanplats, hela tiden eller? varit i det läget att jag tror att Aha. det är helt avgörande att ha kontor. Jag tror, inte det är, jag tror det är väldigt svårt att bygga bolag och så säger man, ja men här får du en dator och sitta någonstans och håll på lite med den. Och, ja, jag tror inte på det. Nej. Så jag är gammaldags där kanske. Men jag tror också att vi behöver varandra väldigt mycket. Vi är, grupp, vi är flockdjur ändå, får inte glömma det. Så jag tror inte riktigt på innovation och att det blir bra om folk bara sitter utspridda vid för våg. Så jag har aldrig trott på det. Nej. Jag har känt att det är någonting som jag känner, ah, det här kommer inte vara för oss bäst. Men sen kanske det går att driva bolag så. Men då är min spaning att de som inte gör det kommer vara vinnare. Mm. Om du har en bra gemenskap, du liksom träffas på kontoret helst och peppa varandra eller vad det än är. Jag tror att den sortens bolag kommer vinna mot att du har hundra pers som sitter själva med en dator. Mm. Så jag det Jag tror det inte lång... på det. Nej. Sen kan det finnas enstaka gånger. Det behöver inte vara hundra noll. Säg att du ska göra någonting väldigt fokuserat en hel dag. Du ska göra hundra fastighetstaxeringar säger vi. Mm. Ja, då kanske det är inte spännande om du sitter här eller hemma. Det kan ju vara så. Men jag tror att om man generaliserar så tror jag att det är så. Att det är mycket, mycket bättre, man behöver andra. Och i något fall, när jag pratat med någon som har tyckt att ja, men jag kan göra det hemma lika bra. Har sagt ja, det kanske du kan. Men å andra sidan om dina kollegor behöver dig. Mm. Så är det ändå så att då behöver de dig. Då, då funkar det inte om du sitter hemma. Det är inte samma sak. Och jag märker ju skillnad bara att om jag vill prata med någon ett, två rum bort från mig. Och så är hon inte där. Mm. Ah, då kanske inte jag ringer. För det är ett motstånd. Men sitter hon där så frågar jag, men du, hur är det? Eller har du hört? Eller ska vi köpa den? Ska vi sälja den? Så jag kan bara läsa av mig själv att det är jättestor skillnad att gå förbi dig och slänga en fråga mot att mejla eller ringa. Mm. Vad har ni för policy? Så, policyn på är att man ska utgå från kontoret. Ja. Mm. Men sen kan man, man får inte säga att det är så oavsett allting och vara Nej. helt liksom rigid. Så principen tror jag är att Utgå från kontoret och om det inte av någon anledning är optimalt. Så får man bolla det med sin närmsta ansvariga. För att det är också svårt att säga att exakt det här är för alla. för alla, Det är väl olika arbetsuppgifter. Mm. Men och sen hörde jag också att det kom en undersökning tidigt. Jag vet inte om du såg den. Men att man hade skattat att man var mer produktiv när man satt hemma. då mm. Och det kände jag, mm, låter Jag själv får ingenting gjort hemma. Men mm. en del kan vara mer disciplinerade än mig. Men sen såg jag för inte så länge sedan att det där var en självskattning. Mm. Ja, och det är klart, man sätter ju inte betyg på sig själv att nu jag är jag hemma. Och så sätter jag betyg att jag funkar sämre hemma, det går ju inte att kryssa i. Nej, då så då fick man ju svaret man var på varför med. man var mer produktiv hemma, för att man själv har kryssat i det, vilket mm. man nästan måste göra. Mm. Annars ska du kryssa i att ah, jag funkar inte lika bra hemma, det blir ju ovärdigt. Alltså, så det var lite bra spaning. Och sen annan spaning är att det dyker upp folk som har tre, fyra heltidsjobb. Mm. För om du ändå sitter hemma så kan du ju ha fyra jobb. Ja, precis. Ja, jag jobbar hemifrån. Ja, ja men vi ska ha Teamsmöte. Jag har ett annat Teamsmöte tyvärr Sverige så jag kan ta med på just det. Det är väl ytterligheterna kan vi kanske hoppas. Ja, Eller jag tror finns att det är såklart, ovanligt men, men ändå. Det finns ju. Jag läste någon i USA hade tre heltidsjobb för, var ja, det, är flera hundratusen dollar styck. Liksom. Mm. Det är ju fantastiskt men man Fastling. förstår att det kan hända. Ja, ja visst. Sitter du själv hemma med en dator? Inte kan jag kontrollera dig hela tiden. Ingen annan vet om du är där eller inte. Nej. Nej. Uh, och om någon söker dig, ja, men jag har ett annat möte just nu. Eller jag jobbar ikväll, jag jobbar, jobbar uh, mm. ja. Ja, på Så Jag tror att det är väldigt värt mycket med gemenskap och att vi är, behöver varandra. Du sa ju inledningsvis att du var på i Lidköping och du var ju på invigningen av Bara Barnhoff co Con... Center, ja precis mm, i Lidköping. Mm, mm. Och Skarpåspodden är ju en del av Barnhoff. Mm. så vi hänger ihop lite grann. Ja, så att om du tittar på, på trenderna på det du är inne på med kontor där och coworking spaces och, och det du är inne på med att du ser inte att man ger upp sina kontor eller du tror inte på den lösningen. Nej. Säger din spaning samma sak som, som de trenderna som du faktiskt kan se? Mm. Folk lämnar inte sina kontor. Nej, kontorsmakten är jätte, Alltså ja. hyresmakten för kontor är jättestark. Både i Stockholm och Göteborg och mm. hyfsad i Malmö också. Mm. Så det kan man läsa av också. Sen det kanske blir mer egenföretagare. Och det kan nog med barn ha. Du, om, du, om, du om du kör helt själv så är det klart att då vill du ändå kanske vara i något sammanhang. Vilket då typ en coworking som barn har för eller kontorshotell, vad man kallar det, kan ju vara ypperligt bra. Mm. Det är mycket roligare och du får liksom indirekt kollegor mm. och man kan säkert hitta massa affärer och hjälpa varandra. Uh, så varför skulle man inte välja det mot att sitta ensam någonstans? Nej, verkligen. Så jag tror att det, det kommer nog öka i takt med att fler uh, är egenföretagare. Så att säga. Då är ju kontorshotell väldigt bra. Mm. Så det har ju ökat mycket, men det är nog en effekt av det. Mm. Mm. Jag skulle vilja prata lite mer om, om dig som företagare. <kör> eh, och eh, jag tänker så här, alltså när, eh, du har ju varit företagare i många, många år nu. Mm. Eh, det går ju inte alltid som man har tänkt sig. Nej. Eh, vilka erfarenheter har du som har varit liksom extra köpta för dig under resans gång? Det beror lite på om man tänker ekonomiskt eller känslomässigt. Då. Och det kan ju vara lika, lika illa vilket ja, som då. Nej men Det beror också på hur man är som person. Mm. Så för mig kan det vara väldigt jobbigt om man blir känslomässigt besviken. Den kan tära på mig orimligt mycket. Mm. Och då försöker jag liksom själv få bort det ur hjärnan. Att varför påverkas jag så mycket av det här? Jag inte borde inte göra det. Så den är något att jobba på. Och där kommer jag aldrig kunna ändå koppla bort mig. Så det kan ju hända ibland. Och det är egentligen att du kan bli besviken på någon som inte är det man förväntar sig. Eller att det visar sig efter ett tag att någon hade en annan agenda. eller du vet, så, här. Mm. så jag väljer alltid, i stort sett alltid, att tro på folk tills man bevisar motsatsen. Då. Så en del tycker att jag är lite naiv eller eller ja. Men jag försöker ändå vara analytisk också. Mm. Men det är klart man blir lurad någon gång. Och den är ju jobbig, det är ju inte pengarna egentligen som är problemet då. Utan då är det känslan som är problemet. Mm. Uh, och sen kan man se ekonomiskt så tenderar jag att göra, ta sämre beslut. Och uh, göra sämre investeringar när det går bra. Och när jag känner mig lite rik. Mm. Då blir jag lite slarvigare. Och uh, ja. det mönstret kan jag ju se mm. går igen. Hur gör du för att hålla dig själv i schack där då? Ja, jag jobbar på det. Ja. Det är fortfarande så att det finns potential kvar. Ja. Ja, det finns, jag kan förbättra väldigt mycket där. Men det är väldigt lätt att läsa av att när det går bra och man tycker att man har varit lite framgångsrik eller duktig och man har mycket pengar eller då alltså är det mycket större risk i mitt fall att jag tar dåliga beslut. Mm. Och är jag är lite pressad eller är det lite tuffare, lite motvind, ja då eller i alla fall hittills då kan jag tycka att jag har tagit bättre beslut. Så liksom mot, Ja exakt. Mm. Ja, exakt. Jag tror att, men det tror jag är individuellt. En del är säkert tvärtom att man tar bättre beslut om det är medvind. Mm. Och är det motvind så kanske man inte orkar överhuvudtaget. Jag tror att det är väldigt individuellt också. Men den här spaningen har stämt på mig så länge jag kan komma ihåg. Har du på resans gång fått så. något råd kring företagande som du har tagit med dig på resan? Jag brukar fråga folk jag stöter på som är kloka som har hållit ja. på länge. Och då kan det vara enstaka frågor. Ja. Hur gör du när du eh, pratar med banken? Hur, eh, vad det nu igen är, hur anställer du folk? Hur friställer du folk? Samlar på dig goda råd? Na, men, ja, men man tycker att handel och hon verkar väldigt duktig. Det är intressant av att lyssna in. Ja. Hur har de gjort och hur har de tänkt? Men jag har inte en person, som liksom, jag har plockat från väldigt mm. många. Så nästan alltid om du möter någon så kan man lära sig något. Man måste bara komma på vad det är. Men, mm. Hur är det är när du Jag försöker själv... lära mig av alla möjliga unga gamla. Allt ja. emellan. Hur är det när du själv ska ge råd till unga entreprenörer? Jag är inte så bra mm. på det. Rådet är egentligen att göra det du gillar. Mm. Uh, mm. Var beredd på att det tar lång tid. Långsiktigheten igen? Ja, men jag tror många... Har, man vill egentligen gå fort. Speciellt mm. som ung vill man ju det. Ja. Erik, hur blir jag rik snabbt? Så här, jag vet inte. Så många vet att det fort, vilket är bra i och för sig. Men då kan ett tips vara att om du verkligen säger så här, att om så att du nu vet att det kommer ta lång tid. Vill du fortfarande starta det här bolaget om det tar tio år innan det blir bra? Det är en ganska bra fråga att ställa sig. För om svaret är nej på det mm. så kanske man inte ska göra det. För det kan ju faktiskt ta tio år. Mm. Och det vore ju nesligt om du lägger ner det efter sju. Då har du gjort det i onödan. Så den kan ju vara någonting som är bra att tänka till på. Men ofta tror man att man måste titta på varje person. du vet. Vad har han eller hon för fördel inom något visst litet område? Och så ska du vara väldigt, jobba på dina styrkor. Bejaka dina starka sidor. Ja, precis. Men du är De dåliga får någon annan ta hand om. Man ska jobba på de bra, sina starka sidor. Man ska jobba på sina starka, sina starka sidor, ja. Göra. ja men det är väl ett jättebra råd? Det är ett väldigt bra tips. Ja? Jobba på dina starka sidor. Mm. För ofta säger du tvärtom, jobba på dina svaga Precis. sidor. Det är så skolan men är uppbyggd. för det första är då. det tråkigt. Och det blir troligtvis inte bra ändå. För jag tycker det blir tråkigt, så blir, Jag är inte bra på något, jag tycker det är tråkigt. Så Jag kan inte komma på något i alla fall. Men det du tycker är roligt brukar du bli bra, eller vara bra på. Mm. Så det är bättre att förstärka dem. Och sen hittar du någon annan som är duktig på det som du själv inte är så bra på. Mm. Om du ändå har möjlighet att ha en klunga omkring dig. Mm. Men du är mentor till eh, nystartade entreprenörer? <laughs> Lite grann ja. någon gång, men jag, jag tycker att jag är en hyfsat dålig mentor. Ja, varför då? Jag har alltid tyckt det. För att du har svårt att förmedla din kunskap ja, på något sätt? Jag har sätt, alltid eller? känt för, att jag är liksom... inte är särskilt bra på det. Är det den feedbacken du får? Nej. Nej, den är tvärtom? Nej, men det är min känsla. Okay. Så jag säger ofta nej, för jag känner att jag är inte bra på det. Nej. nej. Men jag har det någon gång, jag har nu en som vi är via IVA eller Prins Daniel Fellowship. Jag tycker de är väldigt proffsiga. Mm. Och det hjälper ju till då för att är det uppstyrt på ett proffsigt sätt så klart det skapar bättre förutsättningar. Mm. Vad gör de då? Nej, men de har sån här, ja det heter, Prince Daniel Fellowship. Det är liksom för entreprenörer att utvecklas och så har man ah, en entreprenör precis. och mentor och så kan det vara lite kontaktskapande. Mm. Och, uh, han som jag träffar nu han är inom fastigheter och teknologi kan man säga, alltså proptech kallas det då. Mm. Um, det passar. Det passar jag ser, ja. hyfsat. Jag är inte bra på teknik men å andra sidan så har jag sagt till honom vi kan ju testa på Balder så får du 100% ärliga svar. Vad ja. som är bra, dåligt och inte. Och är det bra har vi ju nytta av det här. Så att vi kan nog vara till ömsesidig nytta. Men han verkar väldigt skärpt. Jag tror egentligen inte han behöver mig till något särskilt. Men vi får väl se. Och förutom att du själv då lite när du träffar människor. Har du egna bollplank, en egen mentor eller? Nej, jag har aldrig haft någon. Mentor. Aldrig haft? Nej. Nej. Inte Nej. känt behovet av? Nej. Men... Nej. Nej. Jag tänker mycket mer att plocka lite här och där. Ja. Det är väldigt svårt att hitta en person som är the holy grail och som kan allt. Mm. Men alla kan något som du inte kan. Mm. Så jag tycker jag har haft väldigt många bra som har hjälpt mig. Men det har varit mer punktinsatser. Liksom. Eller det, kommer fort, det är fortsatt så. Ja. Jag uppfattar ju dig som en, en tänkare, funderare. Du pratar om vad du funderade mm. på när du var tio Absolut. år och analytisk. Absolut. Ja, det gillar jag. Ja. Ja. Och om du inte funderar på fastigheter, vad, vad går du att Fundera på då? <hör> Nej, men då kan jag fundera på andra investeringar naturligtvis. Då. Det tycker jag är roligt. Mm. Och då inbegriper det ju nästan, om du, om du funderar på det så automatiskt kopplas det ju på en massa andra saker. Så mm. att, ja, funderar du på Volvo eller något, då måste du säga, ja, vad, vad händer där? Så det blir ju ändå en lång kedja. Mm. <hör> men sen kan jag tycka det är intressant att fundera på totalt sett också. Mm, vad ska man säga? mänskligt beteende eller som liksom ser mönster. Mm. Varför fungerar det som det gör? och Varför borde det vara på ett visst sätt, men det är det inte? Eller varför är detta så intressant? Så jag gillar väldigt mycket att fundera på människor och eh, evolution. Alltså, hur funkar vi? Mm. Och du får nästan Om du läser på mycket om det eller är intresserad så får du svar på väldigt, väldigt, väldigt mycket saker. Mm. Det tycker jag är roligt. Och Då kan jag läsa eller kan jag prata med sådana som kan mer om det. Så Det tycker jag är lite intressant. Och Sen kopplar det ju lite in på såklart också hälsa. Alltså det, allt hänger ihop lite grann där. Mm. Det tycker jag också är roligt att lyssna in olika saker om eh, hälsa. Men sen så kan du inte använda allt för det finns för mycket. Men du kan hitta lite guldkorn där ibland. Och Så kan du säga att ah, men det, det stämmer nog. Så kan du känna efter. Mm. Borde det här stämma? Mm. Eh, och Det gillar jag. Har du något exempel på saker som du faktiskt har tagit till dig? Och, vi har ja. inte, det här programmet är för kort för det. <laughs> något <laughs> enstaka <laughs> exempel? Ja, jag har så alltså mycket att lära. Nej, men det är intressant att fundera på nej, men alltså varför vissa saker, vad ska vi ta som ett exempel? Nej, men det är en sån klassiker att man säger att det är inte vad du säger, det är hur du säger det som mm. påverkar. Det är ju väldigt belysande, det är väldigt ofta så. Mm. Det är ju en sak som är väldigt enkel egentligen. att Det är inte vad du säger, det är hur säger du säger det. Som får en väldigt stor effekt. Mm. Och varför får du det? Ja, då är du ju inte egentligen sakinnehållet, eller hur? För du säger ju samma sak, men det är hur du säger det. Och alltså är det hur du säger det skapar ju någonting hos dig. Som gör att det landar hos dig, bra eller dåligt. Mm. Ja. Så att om jag säger någonting till dig på rätt sätt så skapar jag rätt känsla hos dig. Och alltså kommer du kanske då göra det jag vill. Eller gå mig till mötes eller hjälpa mig med någonting. Sådana så, saker det låter ju sjukt enkelt, men det är väldigt lätt att missa. Ja. Men testar du då? Det är då? Ju samma om du tänker att du pekar så här. Ja, kan du göra det? Och så får du en viss känsla. Ja. Och säger, kan inte du göra det? Så får du mm. en helt annan känsla om du bara öppnar handen och gör så. Mm. Det blir helt olika saker. Verkligen. Och det såg jag på ett klipp för några veckor ja. sedan, en månad sedan. Tänkte jag, men ja, det stämmer ju otroligt bra. Gör det. Kan du göra det? Mm. Men testar du det då? Tar du med dig det och så testar jag du det i några fall? Jag försöker uppföra ser du hur det mig funkar. så att jag är till mer nytta för mig ja, och andra. Ja. ja men spännande. Och när det kommer till hälsa? Ja, men det tycker jag är roligt också. Ja. För att jag har alltid gillat att träna. Och liksom, det syns inte kanske. Men jag har alltid tyckt att det varit kul. <hör> och det hänger också ihop väldigt mycket på hur, hur det är. Du vet, eh, kropp och själ. Jag tror att det hänger ihop väldigt mycket. Så att om du mår lite bättre så presterar alltså allt går i vartannat. Mm. Så det tycker jag ändå är lite roligt att lyssna in. Sen följer det inte perfekt. Nej. Nej. Men det är ändå roligt att försöka lära sig. Mm. Men det är också ibland lite trender och mode. Så vissa saker kommer ibland och så är det jättebra. Och sen kommer man på att nej, det var kanske inte så bra. Så man ska ju alltid liksom lyssna in det med lite så här Tänka efter själv också, vara lite kritisk. Men <clears throat> jag tycker det är ändå väldigt intressant. Mm. Vad gör att du liksom är frisk länge? De flesta vill ju ändå leva länge friska någonstans. Mm. Ja, men är det något du kan påverka eller varför? Sen kan du ha tur och otur och så, men jag tycker det är intressant. Jag håller med. Det är intressant. Så jag testade att fasta för ett tag sedan, det har jag inte gjort det innan. Det tror jag är väldigt bra. Ja. Isbadar du? Nej, det tror jag är jättebra också, men jag är inte så förtjust i att bada. <laughs> Nej. Nej. Så jag har nog annat. att, ja, jag fattar att det är superbra. Jag är helt säker på det, all forskning, allt talar för det. Mm. Men jag kommer nog inte göra det ändå, för det är inte jag riktigt. Nej. Nej. Men då kan jag kanske uppnå samma effekt om jag går ute när det är kallt och inte har så mycket på mig, så att det mm. fryser. Mm. Det borde vara hyfsat samma. Mm. Så det tror jag är väldigt bra. Värme och kyla tror jag är bra. Det läste jag första gången om för 10-15 år sedan, kanske. Någonting där. Och den kommer ju tillbaka ibland. Men det är alltid samma resultat egentligen. Att det är nog väldigt bra. Ja. Och Varför är det bra? Ja, men tänk tillbaka då. Ja, men det är ju rimligt. Liksom, när vi var säg, vilda så var det ju varmt och kallt. Vi kunde ju inte gå in i ett varmt hus eller hade perfekta kläder. Vi är nog gjorda för att ibland frysa, ibland var lite varma. Och När du fryser så ser man ju vad det triggar igång i kroppen. Mm. Och även det här med brunt och vitt fett och sånt påverkar. Så att det är ju en jättebra, jättebra grej. Mm. Men det är samma, du har exempelvis D-vitamin som finns hur mycket studier som helst på. Att det är så otroligt bra för alla möjliga saker egentligen. Men det är ingen som rekommenderar det, är knappt någon. Nej, det är väldigt det är gratis, spännande det där. Så att det är gratis, så det finns ingen anledning för någon att göra det, för ingen, ingen tjänar pengar på det. Nej. Men Det är ju mirakelmedicin mot mm. det allra mesta. Och mm. så kan man säga, men varför är det det? Ja, men det är inte så konstigt, här uppe får vi ju inte sol. Nej. Så det är inte så konstigt att vi får brist på det. Nej. Och då är det rimligt att en brist leder till någonting. Ja, ja, men verkligen. Mm. De flesta vuxna människor i Sverige har ju D-vitaminbrist. De har D-vitaminbrist. Och så kan du se att vad korrelerar det med? Det korrelerar med alla möjliga, alltifrån cancer till annat. Men även vanliga mm. infektioner. För D-vitaminet gör att du får två proteiner mm. som då gör att, ja, som helt enkelt bekämpa virus. Så genom det så får du mer av dem och alltså får du inte virus lika lätt. Nej. Och det finns inget annat sätt nästan att få i det du behöver äta tillskott, det är svårt via kosten, då får du vara väldigt eh, duktig på det. Det kan vara opraktiskt. Mm. Och sola eh, säger man då, ja men det är bara några månader på året som det hjälper. så att om vi går ut, Nu är det ju sol i Göteborg idag, men om du går ut och solar du får du noll D-vitamin. Mm. så måste du ha en viss instrålningsvinkel på UV-strålarna. Mm. Det tycker jag är roligt. Ja, jag håller med, jag tycker också att det är jättespännande. Du inte också spännande. Det ja, jag, jag tycker ja, att det är det väldigt också... spännande med... Ja. Det är enkla grejer, som är väldigt lätt, så att säga ja, att vet man att det är bra, om man intresserar sig för det, kan man tänka att ja, är det logiskt att det är bra, ja men det, är det. vi kan gå tillbaka i till tiden och förstå att ja, men det är faktiskt logiskt. Mm. Okej, okay. uh, finns det studier och det finns 10 000 studier. Mm. Ja. Ja, men... men ändå är vi generellt sett väldigt, väldigt dåliga på att göra det som otroligt. vi vet är bra för oss. Ja, otroligt dåliga. Det är ju... Och jag tror många inte lär ut det riktigt. Vet du, om du är läkare, alla i släkten är läkare, men det är ju inte så avancerat. Jag tror inte man kanske lär sig det riktigt. Va? Nej. Uh, Nej, det, att ta lite vitamintabletter, men det är liksom inte för B. Mm. Uh, men återigen, bak till ursprunget, liksom att, mm. det är klart att har vi brist på det så måste ju hända något. Va? Mm. Och bristen är inte så stor att du ser det fysiskt får du, får du jättemycket D-vitaminbrist då kan du få det här rakitas eller vad det heter, med benskörhet. Det mm. kunde se för länge sedan i industristäder och sånt, här, barnen. Men så illa är det ju inte. som med blotta ögat ser man inte att någon har D-vitaminbrist. Nej precis. <här> Nej. Oh, spännande, det här hade jag kunnat nörda ner mig i mycket. Ja men det här hänger ihop. Du måste ju ändå tänka, du måste ju ta hand om dig själv när du ska jobba så hårt som du gör. Jag jobbar inte så hårt, jag tycker det här är roligt. Också. Så ja. det är mer att jag är här och roar mig. Ja, okay. ja. Så det är inte så farligt. Men du, du tycker Det är ändå hårt att det... om du gör något du inte vill. Ja, men precis. Mm. <laughs> men, okej, okay, då blir jag nyfiken på hur ser en dag ut för dig? Ja, typ som för dig, jag går ja. upp, jag är inte jättemorgonpig Så jag går upp när jag orkar, hyfsat tidigt. Eller inte tidigt, kan jag säga. En rimlig tid. Och sen kan jag jobba lite längre på kvällen. Eller vara kvar här till sex, sju tiden kanske. Mm. Och sen så kör jag lite mail 10-11-tiden kanske. Mm. Så man nollar helst det man kan innan nästa dag. Mm. Så det är ganska snarlikt alla andra. här. Men tankemässigt tar jag med det hela tiden. Jag tycker det är roligt. Mm. Så för mig är det ju inte någon poäng med att säga att nu ska jag inte ha mejlen. Det tycker jag var lite stressande. Och, så jag vill inte liksom lägga bort telefoner eller inte kolla mejl. Det skulle stressa mig otroligt mycket mer än att hela tiden få dem. Mm. Sen kan du välja att svara direkt eller inte. Men det är mycket mer avkopplande att alltid få dem tycker jag. Ja, precis. Ja. Hur spenderar du din helg då? Så. Jobbar du på helgen ja, också? Eller jag, du, nej, verkligen? då brukar jag inte... Då brukar jag faktiskt eh, försöka ha någon av dagarna, oftast lördag, att inte göra något under en halv dag. Typ. Det tycker jag är jättemycket om. Jag är väldigt bra på att inte göra något. Mm. Väldigt bra på det. Så jag kan bara sitta i en stol och något. se på havet och dricka kaffe och ja. lyssna på musik eller tänka eller läsa lite kvartalsrapporter. Och sådär det låter roligt. Eller, eller lyssna på något intressant annat. Ja. det är vitamin eller något annat skojigt vi springer på. Ja. Jag har fått höra att du läser mycket. Jag är väldigt bra mycket. på att inte göra något. Jag är otroligt bra ja. på det. Och då gillar jag också faktiskt att vara själv. Mm. Jag har också hört att du läser väldigt mycket. Ja, inte så mycket som man kan tro faktiskt. Men Nej. jag gillar att göra det, men jag hinner inte riktigt då. Nej. Har du, det var din assistent Jasmin som berättade att du läser väldigt mycket. Ja, det beror man jämför med då. Okay. <laughs> det kanske verkar som att jag läser mycket. För att om det är sånt jag är intresserad av så fastnar det ganska lätt. Ja. Och då kan jag återberätta väldigt mycket. Och då tror man kanske att jag läser mer än vad jag gör. Är det mer så då att du kanske hittar något ämne och vill nöda ner ja, dig? Ja, mer så. så ja. Mm, precis. Exakt. Mm, spännande. Exakt. Har du, menar, finns det något oväntat intresse hos dig? som, du, som inte Nej, jag är otroligt till? normal och tråkig, mm. alldaglig. Ja. Så jag har det väldigt vanligt. Så. <laughs> väldigt vanligt, <laughs> jag är ja. Väldigt vanlig, jag gillar vardagen. Inget så här som du har som du vill skämma bort dig med? Eller något sånt intresse som... Nej, men jag skämmer bort mig genom att vara ute och se det vackert väder och så, vi säger solen skiner, jag ser lite måsar, det luktar gott, det är fantastiskt. Så sånt, det bästa för mig är sånt med helt gratis. vet du. Mm. Eller springa i skogen en timme kan jag tycka är helt sagolikt bra. Så för mig är det svårt att ersätta det med något är värst mycket bättre. Nej. Om jag vill det. Men jag, återigen, jag har ingen syn på om någon annan vill göra något helt annat och tycker det. Är alltså, det finns ingen värdering i det, absolut inte. Men återigen, tänk efter vad höjer din livskvalitet? Mm. Och jag har landat i vissa enkla saker är bra för mig. Ja, men då ska jag liksom gå på det. Mm. Och sen har du något annat och ja, alla har olika. Så jag är väldigt vanlig, jag gillar vardagen. Var hemma och åka till, till jobbet. Och så gillar jag möten, liksom, relationer. Mm. för jag lär mig att träffa nya personer, det tycker jag är Du har ju också en del filantropiska projekt. Mm. Vill du berätta om dem? Det har varit lite olika. Ett tag så la jag mycket pengar relativt sett på Hand in Hand för jag tyckte att det var bra, som jag trodde i alla fall, eller tror fortfarande, bra utväxling om du tänker per satsad krona. Man så. Mm. Och jag tyckte de hade rätt filosofi att man satsar i huvudsak på Indien, och Afrika, vissa länder då. Så man har ändå fokuserat det lite, så inte bara ta vad som helst. Och så satsar man på att kvinnor skulle bli självförsörjande i större utsträckning. Alltså lära sig entreprenörskap. Mm. Eh, och det som händer då är att ja, men då blir hon lite mer oberoende från mannen. och Det blir en bättre relation. Hon kanske inte blir misshandlad. Det finns massa sådana positiva effekter. Eh, barnen kan ha råd att gå i skola. Alltså man kan låta barnen gå i skola plötsligt om du blir självförsörjande. Eh, och då blir de bättre personer och stoltare. Liksom. Så att jag tyckte att det var väldigt... Till och med väldigt små medel så kunde man åstadkomma, eller kan man åstadkomma väldigt mycket. Så kände jag att ja, men per satsar krona kommer den ge väldigt bra effekt. Och mm. Jag tyckte det var också logiskt i vissa länder att det är bättre att satsa på kvinnorna än männen. Det behöver inte vara det i alla länder, men där tror jag att det var helt rätt beslut. Så det har jag satsat mycket på. Och Sen, så är det då, sen kan det vara alltså slumpartat. Mm. Om jag råkar tycka något från tid till annan. Kan det vara. Och sen kan det vara sånt som jag tycker är kopplat till. Jag tycker de är väldigt duktiga, kronprinsessparet. De har väldigt fin verksamhet som går ut på i huvudsak. Jag är med på lite olika saker men det är hälsa, utanförskap, ungdomar. då. Mm. Vilket jag tror är väldigt bra. Så hälsan, återigen då. Det hänger ihop lite med att sköter du den så det är det lättare att det andra blir bra också. Och motverkar det utanförskap så vinner du väldigt mycket men det kan också vara hälsomässigt bra. Mm. Och de är så proffsiga. Och de får ju också någon slags hävstång på att det är de. Det är ju inte att sticka under stol med det. Att är det de, så någonstans så händer det mer än om det är en okänd person. Men så är det bara. Mm. Men det är en positiv effekt. Men det är en jättepositiv mm. effekt. Så då kan jag känna att ah, men satsar jag en krona där. Jag kan inte göra det lika bra som dem. Jag har ingen chans. De är mycket duktigare på det. Så då får jag välja att kan okay, jag satsa en krona och hitta på något själv. Eller så ger jag det till dem som är mycket bättre på det. Och då kommer jag fram till att Ja, de är mycket duktigare på det, En läsorganisation. Mm. Så då tycker jag att det blir logiskt för mig. För det är en sak att du kan duktig på att tjäna pengar. Men det är inte så att du är duktig på att ge bort dem. Mm. Olika kunskap. Ja, verkligen. Så det ena är det. Och sen har de en annan stiftelse med kultur och konst och sånt. Mm. Och det är inte jag så insatt i egentligen. Men jag tror att det är bra. Jag, jag, jag köper att andra eh, är väldigt duktiga på det. Och att det har ett värde. Mm. Så då får jag koppla bort mig själv och säga att jag kanske inte hade valt det 100% för egen del. Men i sitt sammanhang tror jag att det är bra. Mm. Och där är de också väldigt duktiga. Så jag tror på det. Att äh, äh, hitta någon som är duktig på att vara, göra sådana insatser. Mm. Sen gör du det i sig i Balder mycket sånt. Men då är det ofta kopplat till bostadsområden. Just det. Ja. Men du tycker att det är en viktig del? <kör> Filantropi och ge tillbaka och göra vad man kan. Nej, jag tycker alla ska göra som de vill. Ja. Om du vill göra det är jättebra. Om du säger det? att jag vill inte så har jag ingen åsikt om det. Det, är det, det får du bestämma. Mm. Så jag har ingen åsikt om hur andra ska göra. Jag tycker det är faktiskt inte min uppgift att säga vad du ska göra. Mm. Det får du bestämma. Men jag tycker att det ger mig mycket. Så jag, nu hinner jag inte alltid lyssna in. De har väldigt mycket bra presentationer och sånt. Men jag har inte alltid tid. Men de gånger jag har varit på det så stött man på otroligt mycket intressanta människor. Mm. Duktiga. Och intressanta som kanske gör helt andra saker än vad jag gör. Och det ger mig en kick faktiskt. Mm. Väldigt mycket så. Stöter på människor jag aldrig skulle sett annars. Och det är otroligt lyxigt, eller hur? Det är ju fantastiskt vilken förmån. Ja, verkligen. Du, du är ju aktiv i fler branscher än fastighetsbranschen. Mm. Bland annat så är du investerare och ordförande i Collector Bank. Ja, precis. Vad... Vilka andra branscher är du mest nyfiken på just nu? Eh, men finans kan man säga då, kollektor, jag är delägare i mm. några fondbolag och har lite andra investeringar där. Så du kan säga finans, det ligger ganska nära fastigheter på ett sätt. Mm. Så det är inte helt olikt. Eh, sen har jag lite byggrelaterat, det ligger på ett sätt inte så nära fastigheter. Men man säger ju lätt fastigheter och bygg, mm. det är ganska olika. Men det kommer sig ändå lite naturligt. Sen är jag investerare i ett bolag som heter Hedin Mobility Group. Så det kan man säga, att det är, äh, säljer bilar. Men det är allt annat runt omkring, mobilitet helt enkelt. Så det kan vara hyrbilar, däck, det kan vara, så, vet, allt mm. som har med det. Och mm. det är bolaget det expanderar väldigt mycket i Europa. Men superduktig entreprenör. Så jag gör ju egentligen ingenting, det är ju han som gör allt. Ja. Men, men jag investerar i det för att jag, jag tror att det är bra, han är otroligt duktig. Eh, och där kan jag också lära mig. Hur funkar bilmarknaden och varför? Eh, ganska olika, olika länder i Europa. <coughs> också intressant att veta, för här hör man ofta bara så här är det. Sen kan man säga, men vänta nu, det är helt olika om du bara kollar Tjeckien mot eh, Holland. Eller, ja. mm. Så återigen så kan jag lära mig och de är stora kunder till Balder också. Eh, så det är liksom mycket glädje i den. Det tar inte jättemycket tid, men det är lärande. Uh, sen när jag är delägare i ett bolag som är mer så här blandat industrihandel, inte så mycket konsumentprodukter. Men då kan jag också lära mig att se, ja, men vad, vad händer där med konjunktur och annat? Mm. I andra branscher. Och det är ju ändå skillnad om du är delägare, för då kan du veta exakt hur det går det. Mm. Om du frågar någon annan så vet man inte svaret helt sant. Är det börsbolag så det säger lite hysch för du får inte prata för mycket, det är ju kvartalsrapporter. Så det är väldigt... Eh, och sen när är jag med i styrelsen i ett annat Göteborgsbolag, Hexatronic, som har gått från ingenting till blivit också fantastiskt. Men där är ju eh, kommunikation, fiber, dukt och liksom så det är en helt annan. Men där kan man följa då utbyggnaden av eh, ja, infrastruktur för, eh, vad ska man säga? Ja, fibrer, ja. om man ska förenkla det. Då. Det är ju mycket annat också. Men. Mm. Och om du... eh, så det kan jag lära mig mycket på. Eh, du... Och det är bra investeringar. Du är ängelinvesterare också? Eller? Inte jättemycket. Inte mycket, nej. Nej, någon ja. Jag har någon? inte tid, jag har, ingen, jag har ingen, nej. inget vikel för det. Nej, jag tror inte jag är särskilt bra på det. Nej. Så jag vill helst veta vad jag gör ja. och, då, och då faller ju alla dem bort. Ja, just det. Är sen så kan så jag i undantagsfall du? säga att ja, jag, jag, jag tror att Maria är så sjukt duktig. Ja. Så även om jag inte fattar vad hon gör så kan jag chansa på det. För att, du tror på jag tror på personen så mycket att jag får inse att jag kan inte vad du gör. Jag kommer inte förstå det. Jag kommer mm. inte försöka förstå det. Men du är så duktig att jag chansar på dig. Mm. Det har jag gjort några gånger. Mm. Fullt medveten väl? om att jag inte vet vad jag gör egentligen. Då. Har det då, fallit väl ut? I snitt, ja. absolut. I snitt jättebra. Men det, där finns också sådana helt nollare. Du vet, det blir liksom, de kan nog tendera att bli väldigt bra eller bli noll. Mm. Det blir inget... Du vet, funkar men det, är lite det så kul. blir det väldigt bra. Och funkar det inte så blir det egentligen inte lite dåligt. Då blir det ingenting kvar. Det är kul att vara med på resan på något sätt. Ibland är det det. Men ja. jag har ett tidsbrist. Ja. Jag så nu försöker jag vara disciplinerad och inte, och inte... Jag får inte vara med på för mycket ställen. Man måste ändå ta hand om det på något sätt. Ja. Det är ändå det. Ja. <clears throat> så du jag är... har några som hjälper mig privat. då Så att jag gör det inte helt själv själv. Men någonstans så... Ja, det finns ändå en gräns. Eh, avslutningsvis så skulle jag vara lite nyfiken på vilka trender du ser. Alltså om vi tittar i framtiden, vilka trender ser du inom fastighetsbranschen? Och vad tror du kommer hända där de kommande 10-20 åren? Fastighetsbranschen jag ett jättetråkigt svar då. Att jag tror egentligen inte det händer så mycket. Nej. Det har jag aldrig trott. Nej. Det har i varit likadant i flera hundratals år. Men man vill alltid att det ska hända nya saker. Det är ju mänskligt. Mm. Att det är mycket roligare. Oj, det händer nytt. och Nu kan jag vara först med någonting. Och vi ska leda i utvecklingen. Det finns massa sån här som triggar du vet, hjärnan att det vill man. Men i grund och botten så händer ju ingenting. Ytterst lite. Så det framställs som att det händer mycket mer än vad det gör. Och I vissa fall kan man ju nästan tycka att utvecklingen går bakåt. Jag menar, Titta fina hus här i Vasastan i Göteborg byggda på 1880-talet. Gör vi lika bra hus nu? Nja, tveksamt. Kanske drar mindre energi. men är det... Det är ju som liksom en annan känsla i de här gamla vackra fastigheterna. Som i och för sig är kanske är väldigt dyra att bygga nu. Men, men ändå. Och då kan man säga, vad har hänt på de 130 åren? Det är ju inte jättemycket. Det kanske inte ens har hänt något bra. Det kanske är lite bra och lite som är sämre. Och kontor har man alltid hört, som jag börjat titta på det. Att ja, men det, är, det ska vara moderna kontor och gamla kontor funkar inte. Men fortfarande är huvudstadens fastigheter på Biblioteksgatan de mest attraktiva. Mm. Och jag har hört i 40 år att de inte är det. Och Jag tror att de kommer vara attraktiva om 100 år också. Så det är liksom tryggt och tråkigt egentligen. Det är låg säker avkastning. Men de är helt kopplade till om landet går bra. Mm. som Sverige funkar bra så kommer svenska hus över tid bli värda mer pengar. Bostäder och lokaler. Det är inte så konstigt egentligen. Och därför kommer lägespriserna vara mycket högre om vi ses om 20 år mm. eller 40 år. För utvecklingen går framåt och om priserna inte stiger och utvecklingen går framåt som den kommer att göra. Då blir allt egentligen billigare och billigare i praktiken. då. Som köpkraften stiger husen inte gör det. Då blir det billigare och billigare. och mm. till sist kan alla köpa en 20-rumslägenhet. Då fattar man ju med magen att ah, men vänta nu, det, så blir det inte. Alltså kommer priserna fortsätta stiga. Mm. Eh, och Jag har alltid hört att det, nu är det för dyrt och det kan aldrig någonsin bli dyrare. Och, det här är vansinnigt och så, så kommer man alltid säga också. Så jag, när jag första gången hörde 10 000 per kvadrat på Strandvägen, då hörde jag folk säga att det där var det dummaste någonsin. De liksom, kommer aldrig få tillbaka pengarna. 10 000 per kvadrat är ju helt vansinnigt. Liksom. Mm. Nu kostar det väl 250 kanske. Sen hörde jag första gången 10 000 i Göteborg att åh, herregud, där är det där kommer ju aldrig någonsin funka. 10 000 per kvadrat i Göteborg. Nu är det väl 100 då på den mm. adressen. Mm. Och syns vi, om det går lite tid så kommer det vara 500 eller en miljon eller inte ja. vet jag. Och det är inte alls konstigt. Det konstiga är konstigt om det inte blir så. Men sen kan du inte säga vad är utvecklingen om ett år, två, tre år. Det går inte att säga. För det kan vara lågkonjunktur, det kan vara höga räntor, det kan vara skatter som ändras, det kan vara massa saker. Och då måste du ha lite så här, och lite lugn i det, att inte få panik eller tycka att nu är allt dåligt plötsligt. För det är det inte. Det är bara lite så här, krusningar på ytan egentligen. Om du tro på den långsiktiga trenden. Min sista fråga. Har du något projekt eh, privat eller med ditt företagande som du är extra pirrig eller taggad inför framåt? Nej, inget enskilt. Inget? Nej. Men på det stora hela? Nej. Vi ger oss något bra svar här nu på sluttampen. Ja, men jag, har. jag kan inte ljuga. <laughs> Jag tycker allt är roligt och jag ja. värderar det inte så mycket efter storlek. Eller så, du vet. Ja. Så att det kan, ett litet kan lika gärna vara roligare än ett stort. Ja, jag det är värderar inte mer, det heller. Jag vill nej, men bara det är mycket det mer känslan, om ja. något det är skojigt så kan det vara en liten grej. Mm. Uh, men en stor kan vara tråkig. Så mm. det är inte summor som triggar mig. Så jag kan inte gradera och säga att den är mycket bättre än den eller den. Nej. Det är ju liksom lite svårt. och Det är klart, Karlatonus är spännande, det förstår ja. vem som helst. Men det finns mycket annat spännande också. Så jag får ljuga om jag ska säga att det är just exakt en grej som är helt fantastisk. Men då, då avslutar vi med vi att, säga att säga att det finns att mycket det spännande. Det finns väldigt mycket spännande och det är som de flesta kanske uppmärksammar är Karlatornet. Så kan ja. man ju säga. Ja. Just det. Tack så mycket Erik. Tack.